H&M behandlar sina medarbetare som skitgustavsbär just nu ställs upp emot 1500 butiksanställda på 69 H&M-butiker inför ett val. Gå med på att jobba färre timmar, eller bli av med jobbet. De som har jobbat på H&M-butik sedan de var 16 år kan behöva gå ner till 5 timmar i veckan. De kommer inte kunna leva på sin lön, säger Linda Palmetshofer. Som ordförande på fackförbundet Handels företräder hon över 150 000 medlemmar. Många av dem jobbar i butik, ofta med osäkra anställningar och allt för få timmar. Efter kritik har H&M försökt se över hur deras textilarbetare behandlas i fabrikerna i bland annat Bangladesh. Hemma i Sverige har bolaget och facket kunnat dra hyfsat jämnt. Men något har hänt. I höstas beslutade H&M att dra igång en omfattande försämring för butikspersonalen. De anställdas arbetstid hyvlades ner. Men det stannar inte där. För samtidigt som de skär ner försöker H&M rekrytera ny personal. Linda Palmetshofer greppar muggen, tar en klunk och skakar på huvudet. Solen letar sig in genom fönstret och kyldisken brummar på Delselius konditori i Gustavsbergs centrum. Om det är provocerande att de hyvlar ner de anställdas tider så är det här helt obegripligt att de också lägger ut nya jobbannonser. Där erbjuder de 0 timmar i veckan, säger Palmetshofer, några timmars jobb i butik, kanske något pass på ett café och lite extra jobb med städ på nätterna. Så ser verkligheten ut för den som behöver jaga timmar för att betala räkningarna. Det gäller att vara snabb med telefonen när sms:et kommer från chefen. Annars blir det någon annan som får de eftertraktade passen. Kollegor har blivit konkurrenter. Ett fast jobb har ersatts med jakt efter timmar. Hur hamnade vi här? Sverige har varit ett föregångsland för arbetare. Lagen om anställningsskydd har gett alla anställda en grundtrygghet. Därför har svenska LO-medlemmar kunnat köpa hus, bil och kanske till och med få pengar över till en chartersemester. Men tryggheten har börjat luckras upp. En av anledningarna är ett beslut från Arbetsdomstolen från 2016. Domen fastställde att Coop kunde skära ner på antalet arbetstimmar istället för att säga upp personal. Hyvlingen var född. Det innebär att bolag kan komma runt lagen om anställningsskydd genom att erbjuda den anställda färre timmar. Passar det inte får arbetaren säga upp sig, samtidigt klickar fler och fler konsumenter hem kläder via telefonen. Färre går till en butik för att shoppa. Bolag som H&M måste skära ner på utgifterna. Då får personalen betala. Tidigare har USA varit ett skräckexempel. Där har folk tvingats jobba 2-3 jobb för att få livet att gå runt. Men nu är vi där även i Sverige, säger Linda Palmetshofer. För den som jobbar kvar i en H&M-butik ska dyrare räkningar finansieras med färre timmar. Det blir en omöjlig ekvation. Räntorna skjuter i höjden. Matpriserna rusar. Samtidigt stiger arbetslösheten. Inte konstigt att folk sover med telefonen under kudden och försöker hålla sig väl med chefen. Om chefen bara kan dra in dina timmar kommer anställda inte våga säga ifrån. Det här är inte bara en fråga för H&M, det är hot mot hela den svenska modellen, säger Linda Palmetshofer och lutar sig fram över bordet. Sverige måste förbjuda hyvling, annars sprids det här till fler branscher. Lågkonjunkturen är här. Fler företag kommer att behöva dra åt svångremmen. För att Sverige inte ska riskera att bli USA måste lagen om anställningsskydd stärkas. Linda Palmetshofer pekar mot torget. Knappt 100 meter bort låg hennes första arbetsplats. Hon började jobba på Domus 1991. Det har hänt mycket på svensk arbetsmarknad sedan dess. Men affären ligger kvar. Fotnot, en vecka efter publicering hör H&M:s pressavdelning av sig till den Aftonbladet reporter som gjorde avslöjandet och meddelar att siffran 1500 anställda som facket uppgett inte stämmer. Men de vill inte vara mer konkreta än att en majoritet av de 2000 butiksanställda i Sverige inte påverkas. Läs livechatten i efterhand. Linus Glanselius, tack så mycket för allt engagemang. Nu stänger vi chatten. Om ni har berättelser ni vill dela med er av, skicka gärna till Linus.
glanselius@aftonbladet.se. Tack så mycket för alla inspelningar på HM Business Tech, så hyvlar de också. Personalen får göra tester som sen ska bedömas och efter det får de se om de får stanna. Samtidigt sponsras arbetsvisum till icke-EU-medarbetare som då även undantas från tester och bedömning. Det vill säga folk sägs upp samtidigt som man plockar in ny arbetskraft utifrån, gissningsvis från Indien. Karin Linus Glanselius, vad kan man säga? Det är inte bara butikspersonalen på H&M som utsätts för dessa nedskärningar. https://www.affarsvarden.se/artikel/hm-ska-ned-personal-omorganiserar. Kollar man denna så är det lika omfattande på IT-avdelningen. Dock så bojkott som nämns innan kommer inte göra någon nytta utan kommer mer göra saken värre. Det man kan göra är att sätta mer krav på företaget att tillhandahålla någon typ av avgångsvederlag för butikspersonal om de inte har plats, tid för folk. Söka folk gör H&M på alla fronter samtidigt som man står med yxan och hugger Plinus Glanselius, vad är bättre? Låta alla ha kvar sina timmar vilket leder till att H&M stänger butiken. Eller hyvla för att överleva, Osten Linus Glanselius bojkotta H&M, inte bara för deras personalpolitik, utan även hur de förstör moder jord under produktionen utanför Sverige. Inget köp hos H&M från nu, Lotta Charlotte Surballe Långberg Linus Glanselius visa fler, inlägg publicerat, 15 februari 2023, kiloliter. 6.